Det värsta man tror kan vara ifrån i Sverige, överlägset, det är Dalarna. Jag har inga skämt på det. Jag vill bara poängtera att Dalarna... Nej, men på riktigt alltså. Det är helt otroligt. Det är sanslöst. Jag tror de har satt sig ner där. Jag vet inte, det är inte många som vet det. De hade ett jättestort möte där 1632. Allihopa, hela Dalarna, satte sig ner. Och sen så bestämde de sig för att... Nej, vi tänker inte utvecklas någon mer. Och det har de liksom hållit. Och det får man väl säga är lite imponerande sådär. Det är lite som Sveriges svar på Mellanöstern, kan man säga. Alltså, jag vet inte. Det kanske bara är fördomar, jag vet inte. Men jag tror att om Gustav Vasa kommer tillbaka så skulle han känna igen sig själv. Jaha, ni har som vi hade. Kul.